Det här är Nuck, Intels nya mini-PC-koncept som trots sin lilla extremt kompakta form, den är bara någon decimeter rakt där ungefär, rymmer en hel komplett PC. Den här har Intel Core i5-processor i sig och den här är också utrustad med 256 GB SSD och 8 GB minne. Men SSD och minne får man alltså stoppa i själv för det här är en barebone-system. Det säljs faktiskt såna här med både SSD eller annan disk och minne separat och som man då får montera upp själv. Eller så köper man en barebone-låda och väljer själv vilka komponenter man vill stoppa i. Det finns också plats för ett mini-PCI-Express-kort i den. Om man till exempel vill ha funktion som trådlöst nät. Men så himla mycket intressant att säga om den så här är det faktiskt inte. Utan vi ska ta och öppna upp den och se hur den ser ut inuti. De faktiskt har fått plats med allting i den. Och för att komma in i den här är att man behöver tydligen en sån. Så vi tar och testar. Så vad som händer. På baksidan här sitter det fyra skruvar som håller fast den här bottenplattan då. Så får vi se vad som händer om vi snurrar upp dem. Den här kan vara lite knepig att få upp, sägs det, så att man tar och drar lite grann i skruvarna så där, så får man loss den. Och så där ser det alltså ut inuti. Och här ser vi då hur det ser ut inuti. Vi har minneskretsarna där. Vanliga SODIMM-minnen som man då kan ta och sätta ur. Här har vi den extremt lilla SSD-enheten. Men som sagt, som i vårt fall då är ganska så stor. Den rymmer hela 256 GB. Vanligtvis kanske man köper en 128 och stoppar in istället. Men det finns upp till den storleken i alla fall om man vill ha det. Det kostar ju en hel del pengar. Och med tanke på att den här faktiskt inte kostar mer än 2700 som grundplåt, om man säger så. Det vill säga lådan, moderkortet och CPUn som då sitter på undersidan här, så vi ser den inte i det här fallet. Så kanske en 128 GB är mer i rätt prisklass. Och det kommer man ju också ganska långt med. Här har vi USB-portar, vi har nätverksporten här och vi har lite olika andra komponenter och så. Men det enda man egentligen har och själv kan göra någonting med är ju som sagt den här och de här. Och möjligen så kan man också använda sig av en liten SATA-port där och sätta in andra former av diskenheter. Det finns också en större variant av det här chassit som är lite högre och då har man också större möjligheter att kanske utnyttja den och till exempel sätta in en vanlig storlek på en 2,5-tums disk skulle faktiskt funka. Det ska gå att få plats med på längden så. Då i det då övre lagret av den lite högre varianten av chassit. Men det här är den minsta och kompaktaste varianten och då har man inte möjlighet till det, utan det enda du kan sätta in är den där. Så det här är Intel Nuck i sin enklaste form. SSD, minne, sen kör man. Så där ser den ut, både utan och innan. Intel Nuck.